förlåt. In i bilen nu så är det. Vi ska ta risk i detta. Har du körkort? Nej. Nej. Fugla. Hej då. Hej, och jävlar. Okej. Förlåt. Tack. Visst. Ja. Cool. Visst. Hej. Hur mår du då? Jag mår bra. Taggad. Mm. Nej, ska vara. Viran och jag och Olle, vi ska göra riskettan nu. Och det betyder att man ska sitta och lyssna på en jävel i 3 timmar. Hur känns det bra? Mm. Kul eller? Mm. Ja, absolut. Mm. Vad tycker du om det här då? Den är ännu mindre. Varför ser det ut som den laggar? Den gör inte det så egentligen. Nej. Det är riskigt. Ja. Visst. Det var obehagligt. Oh, du har gjort dina naglar eller? Ja. Mm, fint. Jag går och sätter mig längst fram då. Jag ska sitta där. Fuck no, alltså. Jag ska sitta där. Hej då. Gömma mig. Sitta längst fram igen. Jag. Just det. Nu var jag sist satt mig längst fram. Det var fan stelt alltså. Det var för jävligt. Just det. Olle och pappa svarade på alla frågor. Det var också fett stelt alltså. Ja, ska sitta här i 3 timmar. Snackar om. Hur länge är kursen om? Det är 5 år. Okay. Mm. Så vi kommer tillbaka om ett år och signar upp till ett år till när hon inte har fått sin teori gjord. Varför portal? Nu plugga frågorna. Teorifrågorna. Vad råkar min teori när som helst? Nej. Jag hade ingen jävla portal till min mot. Byrån har förträngt. Ni vet en sak. Vad? Man kan bli kuggad på riskhjälpen. Man kan bli det. Ja. Så det gäller att förra gången vi satt här så satt Olle liksom och svarade på alla frågor hon ställde. Oj! Jag trodde riskettan var när man körde på is. Nej, det är 2. Tur. Slapp man det i alla fall. Det här med körkort är blankt. Hejdå. Mm. Jag tänker att det går, Olle. Jo då. Alltså jag måste få en kaka och en bulla alltså. Ja. Åh, oh, tack Olle, vad vill du göra? Var det gott eller? Nej, smakar som vanlig fik. Jag har lite bord där. Förlåt. Gott ju då. Jag var typ hungrig. Alltså min mage kurrade. Helvete, testa. Okej. Oj så. Ja, oh, vad duktiga ni två har varit nu. Suttit still i 3 timmar här. Lärde du något Viran? Mm. Bra, bra. Ja. Nu har vi gjort riskettan. Otroligt. Handlade om droger och alkohol lite så. Ska jag köra hem? Ja! Viran är tillräckligt gammal nu så hon ska övning köra hem oss. Ska vi se hur duktig Viran är på att köra bil? Det är säkert skitbra, Viran. Tack för idag. Mm. Tack. Vi gick handledarkursen för en månad sedan. Nu har vi gjort riskettan, så var droger, alkohol och sånt. Sen har vi bara risk 2:an kvar. Mm. Kul! Det blir. Ja, kör vi. Sen så har du teori och sen har du uppkörning. Då ska du väl plugga lite. Ja, fast du har ju redan gjort allt det för 10 år sedan. Ja. Och ändå så har du inget körkort. Stämmer. Vad gick fel? Det kommer någon. Jo, men jag kan tänka mig att Viran, hon måste ju vara superduktig på att köra. Hon har ju kört sin EPA i liksom 1 år. Så hon kan köra, det vet jag. Och, förlåt? Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Men nej, mamma, lägg av, det är min tur nu. Du ska köra. Mamma, nej. Jo, de nej. Vill också se dig köra. De vill också. Jo, mamma, snälla. Vi ska tälla. Mamma, nej. Nej, det är mörkt. De vill också. Jo, det är mörkt ute. Ja, men så du litar på mig, men inte henne. Ja, han har glasögon, men inte jag. Olle har lite annan körstil. Han kör som en gubbe. Nej. Det är inte lika kul. Nej, det är möjligt. Vi ska inte riskera. Men... Oj, Viran, ska vi trängas här bak? Ja. Så idag blev det inte Viran som körde, utan det blir Olle istället. Vi får köra hem sen. Det är jag som piper och Olle som piper. Oj. Vad är det? Vad är det? Jag trodde det var hunden. Ja, vad är det? Nej, det är ingen hund i bilen. Det är en annan. Skojar! Men vad är det? Maja är i London just nu och hon flyttar jättemycket. Vad finns det för second hand butiker i London? Ingen aning. Vad bra i alla fall. Nice! Hur kändes det nu då? Skittråkigt. Vad ska vi köra ut, sa du? Olle, han har ny kamera där. Läskig, man ser ju knappt att den finns. Får se den ut i alla fall. Kul det. Ja, den filmar den också. Ja. Och nu ska du in, får vi se hur det ser ut. Ska du ha fika bröd? Ska man ha för storlek? Mellan? Bebe. Oj. Att det är kaffelatte blir det. Vad har du? Svälj den inte! Vad har du under munnen då? Vad? Kolla om jag gick in där. Ja, det gör den. Vill du inte ha en sån där smörgås som du rekommenderar den? Nej, jag kan ta en sån för alla. Eller en sån macka. Ja, avokado vill vi ha. Ja, det blir bra. Och 2 latte. Ja. Ska jag gå eller? Ja. Hej, vad gör du? Jag har en kaffe här. Aj. Aj. Och så tar ni en påskabulle.
Just det. Tack så mycket, morsan. Gott. Hur känns det nya kameran då? Jätteskönt. Den sitter väldigt långt ner liksom. Det är liksom mycket dubbelhaken. Den har folk på kran i munnen så. Okej, jag var sugen på en semla tills jag såg att den hade ju typ legat där i 100 år. Den såg ju helt orörd ut, den var säkert 5 veckor gammal. Den såg äcklig ut. Men den såg god ut på reklamen, men det blev inget. Köpte en toskabulle istället, Sörny. Jaha. Gott. Som mamma sa, när jag var liten, då bodde jag här, Sörny. Där borta. Det är min kamera. Den lilla gynnaren. Hjälp. Mm. Kolla nu. Nej men jo, snälla. Jo, folk gör ju så. Nej men vad fan gör du? Man får ju coola shot, det är därför denna kameran är till. Okej. Okay. Kanske inte världens fräschaste grej, men det... Vad gör du? Den är till på det. Sin rakt in i Olles mun. Kolla liksom. Kolla nu. Oh, fan vad konstigt, Olle. Så Olle har nyss varit på toan, han har bytt blöja. Var vi? Nu ska han in och köra, eller hur känns det, Olle? Ja, jo, så är det. Var ska du köra nu? Till helvete, till Blåkulla. Alltid en röv får man liksom rakt i ansiktet, morsan. Så är det. Det är bra, visa dem vad det går för, morsan. Ändan upp, vet du. Ja. Fyller 50 år och har fortfarande ändan på plats. Så är det. Va? Vad menar du? Jag tog en bild nyss, vill se. Oh. Om det skulle hända något så har jag hennes bild där. Om hon blir singel. Tinder-profil, första bilden. Ska ni i munnen? Ja. Olle, du kommer sätta den i halsen. Kolla vad hon håller på med, Olle. Vad är det? Men snälla, ta ut den ur munnen. Nej, för då ser man ju hela perspektivet när jag tittar. Vad ska vi ut? Finns det inte ut under munnen? Nej. Ja, vad tycker du om Olles körande då, morsan? Det går mycket fint. Mm. Inga problem. Vad är anledningen tror du att han inte har tagit körkortet än så länge? Han har umgått för mycket med dig, Manus. Har du gjort något vettigt? Oj, nu är vi på Åkervägen, Sollentuna. Så här ser det ut. Jag bodde här i Helenelund. Såg ut så här. Fin tjej, va? Så som ett litet russin, är vi lika eller? Den bilden är tagen här. Den är tagen här, där är legenden född. Är det du som är legenden? Helvet nämnt så det tjongar. Längst ner, fast där. Till höger, så den längst till höger, där bodde jag. Hej, ska vi gå och knacka på? Hej hej, vem bor här nu? Vi bodde där, men din pappa han satt mest här. Vart? Här på Ytterservingen. Vad gjorde han där? Vad ska vi? Vänster. Go, oj, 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 oj. Bra, Olle. Ja, det här med att storhandla en bra grej i dessa tider. Man sparar typ så här minst 3000 spänn i månaden på att storhandla på Willys istället för att handla på en lilla Coop. Det är så himla faktiskt. Ja, fast det är helt sjukt att det blir så dyrt, alltså det är fruktansvärt. Jag vill lägga de pengarna på annat. Så. Jag vill välja banan här. Man kan antingen välja en sån här. Men vet du vad? Jag valde en sån här i livet. Varför då? Mat. Nej, för fan. Den här kommer jag köra upp med. Nej. Jag skojar bara. Jag känner mig som en pappa, som en gubbe som står och handlar. Så lutar man sig över, du vet, så här, går med puckelbruk, så här. Så. Så. Och så putar man ut med den där bak, så. Nej. Det är bara blöjan som saknas. Fast det har du redan, eller? Ja. Därför har du sett lite jag var faktiskt inne på dass på OKQ8. Sprängde den, gjorde jag också. Ja, jag tror du bara bytte den och kastade den så. Amanda, där är ju en sak du kan ta direkt. Du vet. Alltså den här är så jävla djurig alltså. Den har något alltså. En fin kille. Skanna den. Bra, Amanda. Min fru. Men ew. Nu är vi klara här. Oj, ni ska tvätta er också, säger jag. Vad tror ni att det här blev? Den som visar rätt, den får ett presentkort på Willys. Nej, ja. Ah, vem ska pröjsa det? Vad tror du att det blev, mamma? Om du bara kollar ja, på. Ja, ni köper ju lite kött och sånt där också, va? Kycklinggrej. Oj, avokado, nu blir det dyrt. Mamma ska gissa priset. Vad tror du? Jag tror att det blir 1865 kronor. Du har varit med för, va? Jag vann! Det var inte mycket, du. Det var inte långt ifrån, mamma. Skilde 45 kronor. Jag har varit här inte så många gånger. Ja. Du vann presentkortet på Willys. Fan, hur mycket kommer jag få? Jag vet inte. Grattis, kolla här. Här har du. Laddat med massa... Det är min egen. Ja, jag vet.
Grattis mamma. Tack. Olle, jag går och hämtar blöjorna till dig. Gör det. Och sen hämta Johnny Sötstrack senare. Jag har ju ställt en kamera. Var? Va? Nu är ingen kamera. Ja, där. Jag kände att du har blöja nu eller? Du använder blöja. Men det var då fan. Du kommer fastna i trafiken. Just nu så går jag tanken på att göra om gamingrummet. Just nu så har jag såna här studioskum, alltså såna här akustikpaneler. Och de är jävligt bra, men de är inte jättesnygga. Och de är kolsvarta. Jag har haft dem i 3-4 år nu. Och jag är fan trött på svart. Oj, du älskar ju svart. Jag vet, men jag är trött på det just där. Okay. Morsan gjorde en hel jäkla vägg bara på någon timme. Helt själv. Otroligt alltså. Vilken var du köpte? Den svarta eller? Den svarta som ligger där borta tror jag. Så vi tänker att vi ska ha kanske en sån här typ Olles gamingrum. Men vi vet liksom inte vilken färg det ska bli. Svårt. Vill du ha min sån Ronaldo-tröja här va? Alltså är tanken att köpa typ en Messi-tröja på vänster. Oj, vågar du ha Messi i ditt rum? Eller Pelé eller Ronaldinho eller något. Så du erkänner att Messi är mäktig? Klart han är med Ronaldo vet. Så jag vet inte, antingen denne bara as is. För den är ljust. Eller den här. Valnötsfärgen? Ja. Ja, den är fin. Eller... Men då är vi inne på svart igen. Vilken tycker ni är snyggast? Vi får se vilken Olle väljer. Vidar, du fick faktiskt en fråga. Hur får du dina lockar så fina? Jag är liksom så här. Direkt när jag kommer från duschen. Det är alltså dyngsurt. Åh, shit. Hjälp. Och så brukar jag använda så här curl. Curl cream? Ja. Ditt hår naturligt så? Eller? Ja. Finns ju. Tyvärr. Önskade rakt hår. Nej, du är jättefin. Vad snackar du om? Så jobbigt. Man vill alltid ha det man inte kan få, du vet. Ja. Mm. Hur känns det på gymnasiet än så länge? Det känns bra. Han är inte med nu. Ja. Går du bra i skolan? Jo, men det går bra. Men det är mycket mina betyg. På topp, kanske. Men det är så brukar allt vara på gymnasiet. Då. Det är lugnt. Mm. Har du några kompisar på gymnasiet? Mm. Är du snälla mot dig? Ja. Bra. Vad har du för bil? Porsche eller? Ja. Mm. Någon frågade, hur kan man vara så fin? Mm. Vad är dina beauty secrets? Min medicin. Vad tar du för medicin då? Alltså, jag kan inte uttala ordet. Aroctan, Isotretinoin. Ja. Men känner du finare sen du börjar ta den? Mm. Hur går det med övningskörandet, Olle? Ja, idag har jag fick parkerat, så det var ju... Det var senast man gjorde det, då var man 18 liksom. 16. Hur gammal är du nu då? Ja... 26 som ett halvår. Men gud, vänta, fyller du 26? Har du övningskört i 10 år då? Ja. Han har övningskört 10 år, men han har inte körkort. Till och från. Han kan ju köra bil, men han har inte tagit körkorten ändå. Vi har skaffat en sån här till honom så att han ska kunna börja övningsköra igen. En liten skylt. Om man vill så kan han övningköra. Oj, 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 oj. Mamma har bakat. Ja. Oj då. Det är en saffranskaka med toska knäcke. Det är toska med kokos också. Oj, oj, oj. Det låter som en riktig smältkaramell. Hallå! Bakluckefikan. Ja. Ja, tack. Stopp. Tack, stopp. Jag och mamma, vi tvingade typ Olle att börja övningsköra igen. Och det är ju för att Olle har kunnat köra bil i över 10 år typ. Ja, jag gjorde både teori och uppkörning när jag var 18. Så det är 8 år sedan. Vad hände sen? Varför har du inte kört bil? Ja, den frågan behöver man ju inte ställa. För om jag har gjort teori och uppkörning och inte har körkort nu, då fattar väl alla hur det gick. Ja, du filade totalt. Ja, men... Alltså en annan vanlig människa, om man kör upp och gör teorin och inte klarar, då gör man det en gång till. Exakt, då gör man det en gång till. Men det gjorde inte Olle. Nu ska jag in till Natalia. Här på Gid Stockholm. Jag hänger med här. Vad de har gjort om! Hej! Wow, vad ni har gjort om liksom. Ja, vi har gjort det nu i helgen. Vi var typ klara igår. Alltså jag var inte beredd. Jag var här, vart är jag någonstans? Gud, vad kul. Vad många platser ni har nu. Ja, nu är det 4. Här bak har vi ingen som ska sitta ens. Nej, inte än. Snart kanske. Det här ska du sitta nu. Mm. Gud, vad kul. Gömda från alla. Vad fint ni har gjort det med löshåret som hänger på väggen. Det är det löshåret vi ska sätta upp idag i alla fall. Jag har använt löshåret typ 7 år. Det är helt otroligt. Alltså, tiden bara flyger. Jag har fått lite frågor, Natalia. Hur mycket kostar att färga sitt hår hos dig? Det är lite olika. På vad man vill ha.
vad man har gjort innan. Man kan alltid skriva till mig på min frisör Instagram. Mm. Och då kan man skicka liksom bilder på sitt hår och vad man vill ha. Då är det lite enklare att säga. Okej, okay, så man kan DM dig på Instagram? Ja, så blir det lättare för mig att ge ett ungefärligt pris. Gud, vad bra. Mm. För jag har alltid tänkt på det här. Alltså det här med boka direkt. Med att liksom boka. Ja, alltså antingen så bokar man via boka direkt. Ibland kan det ju vara svårt att veta vad man ska boka. Precis, för det är typ så här hur långt håret är och allting liksom. Och då kan man skriva till min Instagram. Och sen svarar jag så fort jag kan. Men ibland kan det ta några dagar. Men ofta svarar jag typ nästan samma dag. Men på helger så brukar inte jag svara på en gång. För då försöker jag att inte gå in. Jobb, Instagram. Det är bra, det är bra. Ja. Om man vill ha mörka slingor in till sitt färgade blonda hår så att det ser mer naturligt ut. Vad frågar man efter då? Slingor. Det är, slingor? Ja, alltså, beroende på hur långt hår du har. Vi säger att du har axellångt hår. Då ska du boka folieslingor, axellångt hår. Vi gör ju ändå slingor fast det blir med mörk färg då istället för en ljus. Mm. Och ibland så kanske man behöver göra några ljusa också, inte bara mörka. Så folieslingor, axellångt hår. Om du har axellångt hår då. Det var det jag sa, det var det som var så oklart. Man vet inte hur långt hår man har. Axellångt är till axlarna. Ja. Alltså till axlarna. Kort hår, det är typ alltså 10 cm från botten. Okej. Nu vet inte jag hur 10 cm är. Nej, men... Och sen allt under axlarna är långt. Och det är för att det tar längre tid med allting. När det är längre. Om du inte ville jobba med hår, vad skulle du vilja jobba med då? Oj. Alltså jag skulle typ... Du vet inte. Hon har ingen jävla aning. Nej, men fråga. Alltså... Jag skulle vilja jobba på så här hundkälter eller typ alltså rädda sköldpaddor. Oh my god, tjäna mig inga pengar på. Det är liksom volontärarbete. Nej, jag vet inte. Jag tänker att jag ska liksom vara bo alltså utomlands. Det är väl typ det jag kommer på. Någonting med alltså så här djur. Det är ju ändå fint svar ju. Ja. Det är skitgulligt. Men man kan ju inte bli rik på det så att ja. Det kan man inte som frisör heller i och för sig. Men... Ja, bästa tipset, produkten om håret är mycket torrt och ofta tovigt. Okej, någon produkt för torrt hår då? Är det fukt man behöver då? Ja, om det är torrt så behöver du fukt. Mm. Då är det ju alltså viktigt med bra shampoo och balsam. Ni har väl på salongerna ju? Ja, då har vi ju lite olika... Som är bra. Vi har ju Inoir. De har arganolja i sig. Mm. Och det kan man ju köpa här på salongen. Ja. Men då är det viktigt med fukt och inte proteiner. För här blandar jag alltid ihop proteiner och fukt. Ja, fukt behöver du om det liksom är torrt och blir elektriskt. Mm. Proteiner behöver du om du har typ sönderblekt hår och det bara går av. Inpackning som har mycket fukt. Jag ska se att det kommer. Wow! Med massa fukt. Matrix. Den här använder jag på mitt glas. Nu lockas det fullt. Har några planer kommande? Jag ska på skidresa. Fan vad kul. Och sen vill jag boka utomlandsresor. Åh, något speciellt land? Nej, det spelar ingen roll. Bara det är varmt. Och god mat. Och sol. Ja, precis. Sol är viktigt. Blir det kanske till Gran Canaria? Ja, men det hade ju varit nice. Det är en liten fact om det som jag tycker den är alltså, ashäftig. Du är från Gran Canaria. Ja, från Teneriffa. Inte det otroligt? Hur många känner ni liksom som är födda på Teneriffa? Eller jag är född på Lanzarote och sen uppväxt på Teneriffa. Och när flyttade du till Sverige då? När jag var 5. Kan du flytande spanska då? Ja. Una cerveza, por favor. Oh my god. Det är det jag kan. Nej, nej. Vilket är det bästa stället liksom? Vad rekommenderar du? Alltså jag älskar ju Teneriffa, men det är ju för att jag är därifrån. Det är vulkansand där va? Ja, det är ju där Teide ligger där så är det ju... Alltså hela ön är ju typ vulkaner. Wow. Nu kanske jag säger fel. Men sen har de ju också så här svarta stränder. Mm, det är coolt. Ja, det är ju vulkansand då då. Är det där du är ifrån? Teide? Nej, inte Teide. Nu har jag glömt bort var min familj bor. Vad fan, vad det... Ja, skitsamma. De bor... på Teneriffa i alla fall. Nu kommer inte jag på vad gatan heter. Men jag gillar ju Teneriffa. För där har de också jätterolig vattenpark. Okej. Okay. Som är jättestor. Mm. Siam Park heter den. Och sen finns det Loro Parque. Det är ju en sån här djurpark. Där är det väldigt kul. Ja, men de har fina stränder och lite grottor och sånt där man kan åka till. Fan vad coolt. Men sen för säker sol på vintern, då är det ju Gran Canaria. Där är det ju lite varmare. Där är det ju väldigt nice. Fan, finns mycket nice att göra. Så du liksom, när du växte upp så bodde du i solen 24/7. Och nu bor du liksom i Sverige med noll sol. Hur känns det liksom det? Saknar du solen eller? Ja, det gör jag absolut. Men det har varit bättre alltså möjligheter här. Typ alltså skola och sånt där. Mm. Det var ju därför min mamma ville flytta hit också. Mm. För hon är ju svensk. Och din pappa är spansk. Ja. Fan vad häftigt alltså. Är ni kända för någon slags mat? Ja men paella. Är det paella? Ja. Och sen så på Teneriffa finns det ju också arepas. Det är ju så jävla gott. Vad är det för något? Arepas? Det är majsbröd. Ja.
eller ett bröd som är gjort av majsmjöl. Så friterar man det och sen så har man i så här pulled chicken eller pulled pork. Var det det vi satt åt senast? Nej, det var quesadillas. Ja. Det här är ett annat bröd. Alltså det är typ lite samma innehåll som en quesadilla, fast det är ett annat bröd. Okej. Det är jävligt gott. Wow. Gud vad fint. Så om ni vill ha så här fint hår, gå in på hennes Instagram. Yes. Otroligt. Och jag svarar så fort jag kan. Inom en vecka. Nej. Nej. Om några dagar. Vad rekommenderar du? Här i Noir. Där. Och balsam. Oh. Den här är också bra. Den har inte lika mycket fukt i sig. Nej. Men den har också proteiner och fukt. Den har båda två i sig. Mm. Här, massa fukt. Och även i shampoo och balsamet. Här repair för trasigt hår. Proteiner. Men jag behöver fukt, va? Du behöver fukt. Du ska inte ha proteiner. Nej. För du har ju löshåret. Mm. Det blir nog fan som. Ja, det blir skitbra. Kolla fint det blev. Alltså, wow. Och för er som inte såg min förra vlogg när jag var hos henne första gången. Så hon gör ju Johanna Ottossons hår. Och Johanna har ju massa olika färger i sitt hår. Super, super fint. Om du undrar varför jag har en ny frisör, ni som har missat det också, är det ju för att Jennifer, som jag gick till i 7 år, hon har slutat som frisör helt. Så nu har jag satt mig på Bröd och Salt, bästa jävla kaféet. Jäkla god kaffe, det är helt otroligt. Nu ska jag vänta här på Olle. Och sen ska vi kolla på den här nya kameran. Så jävla taggad på den nya kameran alltså. Fått för följ, det är bra. Fortsätt med det. Vad det som händer, Olle? Jag vet inte fan vad som händer. Vi har massa tiktokare och grejer här. Tja, tja. Tjo. Det här med Olle idag. Vi går på Skåne och ska supa lite grann. Trevligt. Ja. Så gick några killar och jagade Olle för att, ja, Olle är en stor FIFA-youtuber. Och så när de skrek på Olle så vände jag mig om. Så bara, vem är det som skriker på honom? Olle, han kollar ju aldrig TikTok. Men så vände jag mig om och så ser jag att det är den här Bille eller Ville från typ TikTok. Ja, Olle bara, vem är det? Jag har ingen aning. Men så söt, alltså det betyder verkligen att han inte kollar på TikTok. Jag tycker det var cute. Jag ska köpa en ny kamera nu, det ska vara en butik här någonstans. Jävlar, ska vi shoppa kameror? Ska vi in här? Ja. Se om vi hittar det vi söker efter. Här är den, vi hittar den. Nu följer jag efter mig. Bra på Olle. Wow, kolla den liksom följer med. Jag bestämt, jag ska vara nu. Oj, oj. Kul. En ny köpt kamera. Och det kommer vara bättre kvalitet, bättre ljud. Det kommer fortfarande vara vidvinkel som det är nu. Som ni ser liksom lite mer, ja, så här. Glad tjej. Han var kul. Nu ska vi inviga den. Ah! Vi ska in här nu på Power. Power, alltså vilket namn. Ja. Mediamarkt. Jag kommer säga Mediamarkt, usch. Jag är en sån här människa som hatar förändringar, så det blir ingen power flop. Vad ska jag göra för något, Olle? Ska köpa en ny kamera. Jag är nöjd med min kamera, men Amanda ska köpa en annan. Den förra kameran, den sålde vi på Blocket. Och nu ska jag köpa en annan kamera som jag hoppas jag kan bli nöjd med den här gången. Och om jag inte är nöjd så kan jag faktiskt lämna tillbaka den. Annars så får jag sälja den på Blocket igen. Nej men för fan, alltså jag vill inte att det ska hända igen. Så jag önskar mig lycka till. Hej upp. Jag har så jävla tur med den här kameran för att de har specialpris på den idag. Sista dagen, som vanligt. Ja, jag är alltid ute i sista minuten. Och alltid ute i sista minuten. Alltså med allt. Det är så ni gör. Tänkta kameran, vart är den? Yes. Jag vet inte, jag tycker det ser för jävligt ut här inne. Jag vet inte, man hittar inte det man vill ha längre. Kolla. Att man ligger så här hull om buller. Man blir inte taggad på att köpa någonting när det ser ut så här. Det ser ut som att man kommer in i typ så här någons förråd och bara plockar. Det ser så jävla onajs ut. Allting bara ligger så hull om buller. Jag hittar inte den. Här är den rackan, den här jag ska köpa. Hittar den egentligen, så ser den ut. Ser som en Canon Legria fast den är nyare liksom. Så det blir. Nu ska köpa den här jäveln. Yes. Den här var 1500 kronor billigare bara idag. Jävlar vilket köp, eller Olle? Imorgon är den dyra. Ja. Hey. Nu är jag glad, hoppas den här är alltså nice. Det som var så jävla nice, det var att det här var typ ett köp 60 dagar. Exakt, så du får klämma och känna och allt däremellan. Den förra kameran som jag köpte på DJI, den kunde inte jag lämna tillbaks. Alltså jag kunde inte lämna tillbaka den. Det var inte öppet köp. Jag trodde och tänkte att hos alla när man köper så här kameror eller kläder och fan det. Att man liksom man får öppna kameran, känna, klämma och sådär. Och så liksom om man inte är nöjd typ lämna tillbaka den efter typ 14 dagar eller 30 dagar och fan där. Men det fick man inte i förra. Vi sålde den på Blocket. Nu köpte jag en ny. Den här får jag klämma på i 60 dagar och sen lämna tillbaka. Exakt. Vilken jävla skillnad. För jävla dåligt att de inte har kamerorna uppe så att man får känna och klämma. Alltså power. Power Mediamarkt har alltid varit dåligt. Alltså jag gillar inte att köpa saker egentligen där. Jag gillar att köpa på Elgiganten. Men nu blev det som det blev tyvärr. Alltså jag sparade 1500 kronor för att jag köpte idag. Så att jag fick rabatt. Ibland har man tur. Tur och oturen. Nu ska jag gå in på Mio för att den här jävla Rossi-soffan har ju förföljt mig. Så jag måste ju känna och klämma på den. Helvete. Så nu går vi in här. Jag älskar Olofs lilla kamera. Den är så här superliten, kompakt. Jättebra kvalle. Och om jag gör så här, om jag skakar på den,
så är den liksom stabiliserad. Jag hoppas att min är lika bra som Olles. Vi får se. Annars kanske jag snor Olles kamera. Nej, nu ska du fan vara nöjd med den alltså. Jag hoppas det, vi får se. Men jag vill ha en ny soffa. Vi får se om jag hittar den. Var är den rosig soffan? Var är han? Fan är han någonstans? Vad gör du för något? Ja, jo men jag tar en bild till min Snapchat. Om ni inte följer mig på Snapchat, gör det. Jag heter... Vad heter jag? Mandis99. Just det, jag heter Mandis99. Alltså jag uppdaterar varje dag på Snapchat. Du är en riktig snapstar. Jag är faktiskt en snapstar. Finns det? Gissa vad, vi hittade Rossi soffan. Den var stor alltså. Fan vad gött. Vad tycker du om den då? Den är skön. Oj vad stor. Det hade varit otroligt gött. Man vet liksom inte vilken man ska köpa. Jag och Olle har en väldigt ful soffa hemma. Jag vill ha en nice soffa. Det här är livsfarligt. Olle har ju en tendens att somna på soffan. Och om vi skulle köpa en sån här nice soffa, då kommer han sova 24/7. Skönt. Den här var jätteskön faktiskt. Fan vad nice då. Den var jättestor. Om ni har något bra tips på en soffa, alltså skriv för fan till mig. Vi måste ha en sån här soffa typ. Alltså att det går fram här. Jag vet inte vad det heter. Jag tror det heter divan. Vår lägenhet ser ut så att vi måste ha en sån. Ja, den är jättestor. Den hade aldrig fått plats i vår lägenhet. Nej, vi behöver i alla fall tips. Har ni något tips på en bra soffa som jag och Olle kan ha i lägenheten? Ska ungefär se ut så här. Ja, då är det bara tips alltså. Fan, vi behöver hjälp. Det hade varit dröm om att vara sponsrad av mig. Jag har taggat på den där rossi soffan, men den är så stor nu så jag vet faktiskt inte hur jag vill göra. Vi får se. Vad gör du för något, Olle? Ska ha en latte på den. Så ser den ut. Super. Så ser den ut. Fin tjej. Så jag tänkte att jag skulle ta fram den här kameran. Vinkel upp. Snygg va? För snart 9 år sedan så köpte jag en sån här Canon Legra Mini. Så här ser den ut. Så. Hela jävla YouTube-Sverige använder den här. Den har hållt. Förutom den här batteriet som flyger ut. Så ser det ut. Inte bra. Vad du då köpa en ny? Plus att den här håller inte måttet när det gäller kvaliteten. Du kanske har sett ibland på mina videos att kvaliteten är lite så här. Så ska vi öppna den här. Jäveln. Så där ska då vara den nyare versionen. Och den här släpptes förra året. Säg hello till framtiden. Ah! Så ser den ut. Den påminner om den. Jag har faktiskt alltid velat att Canon ska släppa en ny Canon Legra Mini. Den röda jag visade nyss. Fast en ny version. Så ser den ut. Den är lite annorlunda. Man använder den så. Istället för den förra som typ såg ut så här. Så såg den förra ut. Mm. Men den här är så. Hållningen. Oh, jävla! Det är kanske lite mörkt här inne. Eller fan vad nice. Mm, söt va? Fan jag gillar den. Den var jättegullig. Hallå? Ja, det här är perfekt. Mm, det är jättebra kväll. Troligt. Mm, nice. Hallå! Hamza är i Stockholm. Där är han. Och nu ska vi äta med han och hans kusin. Jag har aldrig träffat hans kusin. Sofia heter hon. Hej Amanda! Sofia, trevligt Sofia. Ställa ner man, är varandra. Men det är första gången jag träffar dem. Jag kommer somna på det så trött som jag är. Hamza har kört från Malmö. Det är inte lätt. Olle och jag har inte ens körkort så. Snart har jag. Hur lång tid tog du att åka från Malmö hit till Stockholm? Vi säger 6 timmar. Okej, okay, yeah. Nice. Nu ska vi äta här. Aldrig ätit här förut. Farbror Hamza är i Stockholm. Undrar vilken vi ska ta, vad tror du Olle? Jag vet fan inte. Och det är inte varje dag farbror Hamza är i Stockholm. Så det ska bli nice. Är du trött Hamza? Ja, ja. Förlåt. Jävligt trött. Men min vän bor här. Mm. Så han ska också komma ner och säga hej. Vem? Ahmed, vem är han? Mm. Nej, den IFS, det programmet. Ja. Alltså programmet. Ja. Tjena brö. Varför känner du alla? Du vet att han har varit med i det här gamet lite för länge. Ja. Känner man alla. Ja. Men jag har känt er ändå ganska länge. Vi har något jubileum snart kan jag tänka mig. Typ 4-5 år alltså. Min jag blir 30 det här året. Åh jävlar! Tack så mycket. Kycklingen såg supergod ut. Ska vi slakta den? Den ser fan helt jävla otroligt ut. Och det arabiska. Gott. Oj, skål. Mm. Kolla mycket mat. Var det gott eller? Mycket gott. Mycket gott. Nu ska vi äta. Hej då. Jag säger 7 av 10. På pris. Mm. Det låter rimligt. Jag har inte ledsen, det är okej. Okay. Det var bra. Det var fett generöst med mat. Det mycket måste man ge dem också. Exakt, 100%. Smak. Jag ska inte ljuga. Åt han. Oj! Det är bra för att vara Hamza alltså. Det är mycket bra. Han brukar vara sträng alltså. Ja. Oj! Lammkotletten. Den var bra, där han la ribban direkt. Ja. Servicen. Finns ingen. Obefintlig. Finns inte. Men han var trevlig i kassan. Han pratade lite. Inget märkvärdigt för sexa. Ja. Atmosfär. Jag tycker
tycker om att hon stör? Alltså, den däckhokaren där borta, mm, den ger lite torsket vibe. Och borden sådär. Och borden också, gärna matta. Mm. Men vi fick kaffe och kaga. Kaffe och kaga gratis. Ja. Vad blir det då? Femma. Femma? Ja. Mm? Fem? Vad blir snittbetyget då? Servicen blir det som fan. Men varför väntar ni på att det här stället? Ska du vilja ha fram röda mattan? Han som vill ha röda mattan. 77,3. 7,3. 7,3. Snittet tror jag. Snabbt matematiskt huvudräkning. Aj, aj, aj. Ingenjör. Quick math. Quick math. Har du rekommenderat att ha ställt någon? Har man dagarna förbi, mm, om man är brålhungrig, om man är hungrig, årsattrakterna, mm, jag har kommit hit. Jag har inte åkt hit. Nej. Bara för att få en upplevelse. Men är man här så är det dumt. Smaken var bra. Tummen upp. Ja. Jag vill ha hennes kakor, men hon stack. Är hon duktig på att baka? Om hon är duktig på att baka? Ja. Jag ska visa till dig. Kom, in i bild. Så Hamsas kusin är tydligen superduktig på att baka. Här... Oj, hon bakat den! Wow! Jävlar! Alltså, hon gör allt. Wow! Det var därför jag ville ha min kusins bakelser. Jävlar, ja. But she left me hanging. Varför jobbar hon inte med det istället? Hon är fucking lat. Vad fan, hon har kunnat öppna kafé och grejer. Fattar du? Ja. Limoncello och tirami. Det är så mycket gott. Kolla på den här kekepoppes. Oh, jävlar. Kolla på den här kekepoppesen. Nej, den är jordgubbar, förlåt. Här kekepoppes. Wow. Det ser helt fantastiskt ut. Jag är definitivt sötsugen. Okej, okay, vad fan kan vi få tag på något sött, gubbar och gubbinor? Sippa på min köttrus. Vad var det för något? Vet inte. Nej. Att sippa på din... Köttrius, vad låter det som? Det låter som rostbiff. Ja. Ah! Fast det är det manliga könet. Jag sa att du kan sippa på min köttrius. Ja, men det finns köttiga rosor, bror. Vad vet jag vad du menar? Blippa detta. Det här måste vi blippa. Det finns ett alternativ som är kanske det tråkigare. Okay. Att vi går till en Coop som finns vid mig. Ja. Så du vill dra till en... Till Coopen som är utanför mig. Ja. Coopen? Coop, ja. Ja, men Coop! Coop, bror! Lite kladdkaka, bra, lite chips, lite dricka. Är det deal? Nice. Jalla, vi gör det. Vi gör det. Är det varmt, eller? Hamsa fryser. Jävla, ska vi in på Coop? Amanda, det är sånt här skit du vill testa. Ja, vi har provat den. Har du? Ja. Har Amanda provat den? Fan, vad sjukt. Att du sa det, för ja, vi testade den idag. Ja, men känner jag det? Ja. Testa du. Du är min farbror, vad ska man göra liksom? Ja. Händer det grejer tunnan? Jag ska inte visa tunnan till mig. Alla kommer tro vad fan menar han. Men, oj, oj, oj. Är det något som lockar dig här, Hamsa? Något du känner att du är sugen på? Geggatårta. Hörde du min geggatårta? Ja, jag fattar inte vad det är för något. En barndomsens pappa sa aldrig kladdkaka. Han sa geggatårta. Ja, ah, jävlar. Det är också kladdkaka ju. Ja, ja. Geggatårta. Geggatårta. Det lät... Alltså, Olle, dina referenser då? Är du på snuskvar? Ja, faktiskt. Har du inte... Nej, förlåt. Förlåt, vad tänkte du säga? Nej, jag tänkte, har du inte fått andas? Har du inte tömt påsen, tänkte du? Men du tar bror, ta Frödinge. Please, ta Frödinge. Yeah. Respektera oss lite grann. Ta Coops egna. Jävlar. Vad tror du att jag kommer ta? Känner du mig så bra verkligen? Vad tror du att jag tog? Du tog smash, 200%. Alltså vilket... Yes. Alltså han kände mig, alltså fan vad läskig. Alltså Hamsa kan mig så bra. Gott. Alltså, när var det sist du la upp på Youtube såhär vloggaktigt? Ja, det var... Vadå då? Nej, jag var undrad, det var länge sedan. Ja. Alltså jag är ändå hedrad att du får vara med, ändå, jag får ändå vara med. Mm, du får vara med liksom, igen. Du är ju ingen vän, du är ju familj. Ja men det är klart, ja, ni är också familj. Bil kan du hålla. Ja. Jag har behövt lägga parkering. P-skiva. Cool. Oj, jag tror det blåser lite. Shit, är du glad i gatan? Och Hamsa ska på bröllop igår. Oh my god, 200 spänn. Va? 200 spänn. För parkering eller va? Hur länge får du stå då? Knappt 4 timmar. Va? Du är en färg. Vi sa hemma. Jag ska på bröllop. Oj! På bröllop om jag får ut den här skiten. Det är Olle och jag, vi gifter oss imorgon, eller hur Olle? Jag gifter inte. Ångrar mig direkt att jag tycker frågan. Ja, när du ska få brud. Ja. Du kommer gifta dig på en vecka. Exakt! Exakt! That's what I'm trying to say. 4-5 öre, bror. Kom med, ta fram ringen. Jag ska hitta här, det finns en ring där borta. Ta den. Här, ringmuskan. Ta den. Bro, ta fram den ringen. Går ner på knäna här. Till dig. Hamdaftunni. Vill du giftas till mig?
Oh my god. Ja. Hur skönt är det då inne nu? Jätteskönt. Ej, ej, ej. Du måste ta betalt för att göra sån här reklam. Vad gör du? Ja. Det luktar absolut inte geléhallon. Det luktar lite hallon. Ja. Vad tyckte du alltså? Den funkar. Ja. Den funkar. Geléhallon. Den är inte wow. Nej. Men den är inte äcklig. Nej, den funkar. Mm. Den funkar. Ja. Var den godare än originalet? Nej. Trocaderos original. Mm. Trocaderos original är sjuk. Men Trocaderos julmust. Ja. Den är fan godare än de flesta smakerna. Oj då. Faktiskt. Mm. Mm. Betyg. Betyg. Godkänd. Sexa. Mm. Sex av 10. Godkänd. Funkar. Hamza, är det här din lägenhet eller? Nej. Men det är det typ. Det är typ. Fan, är det här? Aha, vill du se? Alltså, det här med nycklar bara alltså. Ja. Det här med nycklar. Men vill du se själva brickan? Mm. Får du visa brickan? Det är klart. Det är där jag jobbar nu. Jobbar du på SVT? Jag jobbar på SVT. Vad gör du där? Jag jobbar med nyheter. Oj! Reporter. Oj! Kollar du på nyheterna? Jag är ibland. Ja. Har du med dig vad som händer i Sverige? Inte just nu. Alltså jag kollar på Aftonblad. Aftonblad, ja. Nice. SVT. Ja. Stötta mig så kan du kolla på mina grejer. Ja, du är liksom one of a kind skulle jag säga där. Amanda, varför fixar du aldrig någon wifi till mig? Du som känner halva Sverige. Det är du som känner halva Sverige. Ja men du syns för halva Sverige. Ja fast du känner ju halva Sverige. En fru? Jag ska fixa en fru till halv. Det är dags för mig. Så wifi. Wifi ja. Ja, jag kan ju fixa wifi till dig. Haha, skånsk humor. Han menar internet wifi. Aj. Fan. Kan du fixa en fru till mig? Ja. Kan vi inte göra en dating special? Dating special? Ja. Du har chansen här. Typ, vem är du? Vem vill hitta tänkte jag säga. Mm. Selinda är själv. Nej. Det som vill lära känna mig, hitta mig. Jag heter Hamza. Jag blir 30. Jag jobbar inom media. Mm. SVT. SVT. Jag bor i Malmö. Han kan köra bil. Stort hjärta. Stort hjärta. Nallebjörn. Nallebjörn. Social. Utåtriktad. Kan mat. Du är bra på mat. Jag är bra på mat. Jag är bra på musik. Bra musik. Bra musiksmak. Älskar fotboll. Älskar fotboll. Älskar resa. Du har ingen flas alltså. Jo, jag är lite överbeskyddande ibland. Jag vet inte om något dåligt ska hända då. Förstår du? Han är en beskyddande nallebjörns farbror. Exakt. Som är bra på mat, kan köra bil. Jag tror att jag kommer gifta mig efter den här vloggen. Ja, det händer. Nu det händer. Ja, det är när jag blir 30. När blir du 30? I oktober. 28. Mm. Jag vet inte, det beror på alltså. Läskigt. Ja, det är lite läskigt. Jo, i sommar då, jävlar. När vi ska på den här festivalen, du och jag. Vi har bestämt nu. Ja, nu bestämde jag. Nu bestämt. Där hittar nu vi en tjej till dig. Ja, nej. Han då? Du ska med. Nej, alltså vi snackar om wifi. Han är kickad. Ja, vad har du druckit, Olle? Jag vet inte vad de har kryddat den här kökan. Men jag tror man måste så här umgås med dig privat för att känna dina energier och att du är otrolig också. Inte bara så via kameran. Nej. Alltså här kan vi sitta och skoja och latcha mycket, mycket vi vill. Men det är likadant med dig. Alltså... Jag gillar energier. Men vad hittar man dig då? Så vad heter din Instagram? Vad hör man av sig om man är sugen på det liksom? Ah shit, om man är sugen på mig. Ja, vad hittar man dig då? Kommer en liten bild där på din Instagram. Wifi, holla at me. I sommar så sa jag du kan dejta min faster. Så du? Du vet när vi var i Kivik. Så sa jag du och jag kunde bli släkt. Du kan dejta min faster. Problemet är att hon är typ 20 år äldre än vad det är. Ja. Synd. Ja, synd ju. Rackarns. Rackarns. Sablar. Har du Tinder? Nej. Vad har du då? Ingenting. Grindr. Alltså Olle är på något så här humör idag. Du måste säga. Han brukar aldrig vara så här, eller hur? Nej, vad har hänt Olle? Vad är det med honom? Jag fick mat, jag blev pigg. Okej. Okay. Jag blev faktiskt pigg. Jag tror han bara är glad att träffa dig om jag ska väl. Det är samma bror. Förlåt? Haaland. Eller? Ser ut som Haaland. Haaland vid, den får ni gå in och kolla på min kanal. Det blir. Jag ser fan inte friskhet med det. Det här har jag drömt om hela mitt liv. Att liksom få äta en pizza med Haaland. Hur känns det att vara Haaland? Det är jobbigt. Varför? Nej, men mycket mat, mycket träning. Det är jobbigt. Det är jobbigt att vara i mina skor. 52 i skostorlek var jag alltså. Nice. Betyder det att du har stor... Nej, faktiskt inte. Nähe. Den är ultraliten alltså. Okej. Får man kika eller? Nej, men om du undrar vad Olle håller på med så lever han som en fotbollsspelare i 24 timmar. Han lever som Haaland och jag filmar det här åt honom. Så här sitter han. Den här peruken gillar man ju nog.
Den är jättebra. Älskar peruken. Den är otrolig. Får kommentera, vad tycker ni om Olles? Den ser otrolig ut. Jag lik Haaland. Sätter upp den i en tofs nu. Nu kanske jag gör det. Mm. Får kommentera. Är Olle lik Haaland? Jag har ju alltid tyckt om Haaland. Innan han blev känd. Eller innan han blev liksom superkänd. Så att, det här är ju en liten dröm för mig. Ser du vem jag är? Erling Haaland. Erling Haaland. Man inser hur jävla grann man är i sig själv när man kan se ut på detta sättet. Du menar att du är snyggare så? Nog att jag är. Så fan inte klok ut. Tycker du så bra ut? Då är du ett skämt om du gör det alltså. Vadå, alla har väl olika smak? Och detta är din smak. Ser Olle bättre ut än vad han brukar? Nu snackar du skit. Vadå, du gick liksom från så här Justin Bieber till Haaland? Nej. Jo. Jag la ut den här bilden som jag tog för 11 år sedan på Justin Bieber. Alla bara, oh my god, det ser som Olle, det ser som Olle, det ser som Olle. Men idag är Olle Haaland så det blev inget. Exakt. Förlåt. Mm. Ja, jag älskar det alltså. Jag önskar att Olle såg ut så här varje dag. Såg ut som ett kräk. Snygg. Nej. Det tycker hon egentligen inte. Vad fan vet du om det? Jag vet det. Jag vet faktiskt det. Mhm. Okej. Okay. Vi ska överraska Vira. Hon jobbar här borta. Och hon vet inte att du ska komma. Så jag tänkte att vi ska skitjobba idag mot henne. Jag vill inte vara jobbig mot henne, men jag tänker vara det ändå. Eller vi ska försöka i alla fall. Okay. Hon jobbar här borta. Så vi får se vad hon säger. Vi ska se om hon är kvar. Det är hon. Tjena. Hej Vira. Läget? Bra, väldigt bra. Det var. Hur känns det, Miran? Ja. Vad söt du är! Oh my god, vet du vad står på din bricka? Vad söt! Vad gullig, Miran. Vill du ha något? Ska du köpa något? Jag kan servera er. Jag kan ha lukt. Just det, du får inte servera alkohol, va? Nej, jag får bara lukt. Just det, kul. Cool. Då kan jag ta en cola. Jag kan ta en cola i så jag får en lukt. Förlåt, står du och lyssnar på musik eller? Ja. Alltså om vi går och sätter oss vid ett bord, kommer du komma då? Eller jobbar du i baren eller vad jobbar du? Alltså om ni ska ha något att äta, då beställer ni först här. Så får ni dricka. Ja. Hon kommer ut med maten? Ja. Okej, så hon kommer ut med maten? Exakt, gå och välj ett bord. En Coca-Cola, du fixar den. Det blir det. Vanliga, inte sel. Här blir perfekt. Åh, söt. Vad tycker du? Nej, så trevligt. Vi gillar ju detta stället också. Så. Mm. Det är nice. Om vi frågar dig något, du får gå dit bort. Är det? Vill ni peja nu? Vi kanske ska käka något också. Perfekt. Vanlig cola. Vanlig cola. Så vi har jobbat här typ 5 dagar. Kan du betala nu? Nej, jag ska betala sen. Ska du göra springnota mot henne? Ja, det kanske blir jag faktiskt. Mm. Kommer hon? Nej, vad trevligt. Åh, hej! Vad är det där? Varför filmar du så där? Du fattar inte vart de filmar, va? Vad? Om man går och ser till kameran. Ja, det sitter på honom. Vad äckligt. Josefa, kan du göra en Sprite istället? Oj då. Hon vill ha en Sprite. Ja, men jag tror det var det. Nej, den var till henne. Det var inte Sprite. Hej, vad fan då? Ja, det tror jag. Byt ut den. Skoja! Förlåt dig då! Komma hit och vara skitjobbig. Ska du gå fram och beställa mig? Jag vill. Åh jävlar, vilken service! Kommer hon få dricks eller? Ja, det får vi se. Om hon är duktig. Tack Vira! Tack! Du är så söt! Vadå, vad ska du ha då? Vad spelar du in för? Hej, jag heter Matte. Jag är stammis här. Tjenare. Nice! Vad ska du göra? Kan inte vi dela på en sån stor nattsdryck? Jo, det kan vi. Jag kommer fan inte klara mig själv. Vi delar på en sån. Yes. Tjena, vi kör på en stor Nacho Deluxe. En stor Nacho Deluxe? En stor. Perfekt. Bra, vi gör.
Vad tyckte du om den här ny på jobbet-skylten då? Jag tyckte det var gullig. Sån om man att. Mm. Tycker du att Viran sköter sig än så länge då, Olle? Ja, verkligen, verkligen. Men vad ska man säga? Tack och bra strategi. Man ska ju beställa själv, typ. Så det är ingen sån här service. Men vi får service idag, så det är bra. Viran är typ så 4 år i min lilla hjärna. Olle, vad tror du att Viran tycker om oss än så länge? Nej, men hon tycker vi är extremt jobbiga. Alltså. Mm. Extremt jobbiga. Fast det var ju det som var meningen. Men hon tycker det är pinsamt att vi kommer hit. Ja. Hon har haft lite så olika perioder i livet. Ena sekunden så skäms hon för oss. Andra sekunden skäms hon inte. Sen skäms hon igen. Hon kan liksom inte bestämma sig. Exakt. Hon är inne i en sån period nu när hon skäms för oss. Men jag trodde faktiskt att hon skulle skämmas ännu mer. Oj! Oj, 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 Vira. Tack för att du kom. Olle, vi ska stå och stå också. Just det. Så. Ja, bra. Och sen har jag kom. Alltså, taskig det, Olle. Vira står i kassan nu lite loss för att jag beställde en ostsås. Sist jag beställde en sån här nacho deluxe, det var på Arlanda för typ lite mer än en månad sedan. Jag beställde en sån här, då ska man få liksom den här röda såsen och gräddfil och sådär på. Jag fick ingenting. Jag fick en sallad och fick ingen sås. Bara nacho och lite köttbullar. Vad tycker du om det? Och det var på Taco Bell. Taco Bell Arlanda, största frågan. Här är de bra, men Arlanda är de bra. Jag säger det också. Vi har bestick på bordet, men vi ska vara jävliga nu, så vi tar undan besticken. Jag vill inte vara taskig mot Vira. Jag älskar Vira över hela mitt hjärta. Då kommer hon. Viran! Ta! Viran! Vad är besticken? Nej, vi har ingen. Hon kommer med bestick. Oj, oj, oj. Viran, vill du ha dricks idag? Jag förstår. Tack. Nu kör vi. Det gjorde vi inte. Jag fick 2 gafflar. Ja, jag fick 2 kvar. Jag gjorde en bort sig. Den har skött sig än så länge. Bra ju, eller hur? Jättebra. Skål på, ja. Oj, oj, spill direkt. Oj då, i vår kamp. Det är inte likt mig. Ja, vad tycker du om Viran då? Tycker hon är duktig, hon är söt, hon skäms för oss. Tycker synd om henne. Hon har inte så lång tid kvar på jobbet nu då? Nej, hon har typ bara en halvtimme kvar på jobbet. Vi försöker ju vara jobbiga, men det är så jävla svårt. Alltså, jag kan inte vara taskig mot henne, det går inte. Det kan hon nog. Men det känns som hon hatar mig just nu. Det är en annan grej att vara jobbig mot dig. Det tycker jag också om. Men det är roligare liksom att vara jobbig mot dig. Kul. Very good. Ändå sjukt att hon var på väg att byta ut kolan mot en Fanta. Hon visste inte vad hon skulle göra. Du satte henne i en jättejobbig sits. Hon var så förvirrad. Jag hade ju varit lika förvirrad. Hon hade gjort det för mig, men hon hade aldrig gjort det för mig. För hon hade inte vågat säga emot mig. Kommer hon här igen? Oj! Oj, det var en milkshake. Är det du ska, Olle? Vad finns det för milkshake? Oh. Svårt. Vi funderar på den. Milkshake. Det går då. Nu ska jag gå och beställa en milkshake. Gott ju. Jordgubb. Mm. Det är du. Hallå, ja. Vi skulle vilja ha en jordgubbsmilkshake. Är det något du kan fixa? Ja, det tror jag. Det blir. Yes. Åh, Viran. Jag kan ta det bara för att... Sådär ja, snyggt. Tyckte? Ja, jätteduktig, hon tog betalt och... Oj då. Precis som hon har jobbat här i ett decennium. Oj då, vad kostade du då? 238. Fint ju. Där kommer hon. Mycket bra. Jättebra, Viran. Mm. Ja, ska du ta hand om den nu, eller? Jo. Förlåt, Viran. Duktigt. Jag tycker hon är så duktig, lilla tjejen. Vi har beställt en milkshake, eller hur, Olle? Yes. Så att hon kommer snart med en jordgubbsmilkshake. Gott. Nu har vi väntat här en liten stund. Oj, nu kommer han. Tack så mycket. Oj. Jag är ju något av en milkshake-expert, så nu kör vi. Du kommer gilla denna. Gott. Viran slutar snart. Tänk om hon smiter nu utan oss. Hon försöker typ smita ut bakvägen för att hon hatar oss. Oj, nu slutade hon. Kan vi se nu. Det ultimata testet. Kommer hon eller går hon? Hej, Viran! Mm. Var det du som gjorde den?
Hur känns det vi då? Ja. Nej, snivå hon milkshaken nu. Ja, men det är helt rätt. Helt rätt. Det förtjänar hon nu när hon har haft det jobbigt. Vad är det roligaste på jobbet då? Serverar mat och sånt. Ja. Och stå i kassa. Mm. Att vi kommer hit. Jo. Ja. Jag förstår att du hatar mig nu, men det kommer lägga sig om några år. Det fixar vi. Det ska... Jag kommer inte ha jag här. Låt mig ha ghost här som jag hittar va? Oj då. Den tar jag studenten. Oj då. Det är sick. Sick. Bella tog en ny student. Du var duktig. Till och med kunde ta betalt i kassan. Och så. Ja. Du fick en fråga. Folk undrar varför du inte lägger upp det på YouTube. Vad händer? Vart är du någonstans? Vad gör du? Jag finns inte. Nej, jag finns inte. Var det en skön eller jobbig dag? Eller? Det var en bra dag. Ja, kul. Mycket att göra. Ja. Skoj. Men det är inte ditt jobb, eller hur? Du får ju berätta vad det är för något. Ja, på helt plats. Mm. Alltså praktik på gymnasiet då. Otroligt. Mm. Är du nöjd än så länge? Ja. Kul. Vad är det värsta på ditt jobb just nu? Det är när man behöver, alltså när det inte finns något att göra. När okay. man bara står där. Ja. Är ditt jobb roligare än ditt sommarjobb? Ja, det har jag. Du såg typ och kastade löv då? Ja, nej men alltså, jag gjorde inte piss på mitt sommarjobb. Alltså. Du har ju bara jobbat här några dagar nu, men fan, du har lärt mig så mycket vid den. Kassa och allt. Mm. Olo, jag är riktigt imponerad. Tack. Vad tycker du om den här, Bella? Ja, det är den där bakom kameran. Har du sett den? Ja. Är den bra? Ja, jävlar, det är typ GoPro fast annan. Ja, mm. Det är de du använder. Ja, de är skonsamma på håret. Alltså jag fattar fan inte sånt där. Snurrar upp. Mm. Och sen så knäpper man bara in den här. Ja. Hur länge hade du den i då? Oj, vad kan det vara? Jag kanske hade den med någon timme. Gjorde de nyss eller från igår eller? Nej, det är från igår eller förr igår. Och de har fortfarande hållit? Ja. What? Jag kan inte få mitt hår att liksom hålla tills jag går utanför dörren typ. Nej, jag vet. Det är helt sjukt. What? Det är från UB-företag. Oj! Nu ska jag göra Elviras hår. Nice! Får se hur det blir då. Vad fan gör du här förresten? Med Rasmus är i Skåne. Hur länge är ni i Skåne då? Till söndag. Mm. Ska jag göra ditt hår? Ja, vart? Kom då. Okay. Vad är det för något, mamma? Vad är det för något? Lite tivoli ser jag. Vad kallas en sån miniatyr? En liten modell. En liten tivoli modell som 3500 bitar. Gud vad fin, mamma. Mm. Det är liksom som ett pussel fast 3D mm. typ. Ja, precis. Wow. Och med lim som tur, annars hade det inte suttit kvar. Gud vad fin, mamma. Duktig du är. Vart kan man köpa sån då? Jag har ju en portal, en sån här företagsgrej via. Det är massa kinesiska återförsäljare som säljer typ allt. Ja. Okej. Så det där är ju sån här modellbyggeri. Det är en liten meny på bordet med två små liksom, koppar där som man kan sitta och... Gud, vilket lite. Pillerjobb alltså. Mamma, det här var ju skitsnyggt. Men just när man liksom snirklade in belysningen i grejerna så här. Det är en liten lampa där i och så vidare. Så den... Satt du med sån här tandpetare då? Pinsett, ja. Ja, pinsett, ja. Jag hade kunnat sätta fast den där blommorna där annars. Gud, vad fin. Får ge morsan ett betyg. Har du beställt någon ny sån där efter det här eller? Var det bara... En gång i livet gjorde hon så. Tog andan ur den kan jag säga. Ramlade bara ur massa påsar i lösa delar. Det var ju så pytty. Så man bara, what the hell is this? Fick du en bild på vad du skulle göra? Ja, det stod inte på engelska. Nej, stod det på mandarin? Ja. Den där som du gjorde, den var ju riktigt skoj alltså. Oj. Det är en liten trädgård där som ser ut som Villa Villekulla. Ja, perfekt nu till Bella när hon ska flytta ett hus. Bella har ju fått för sig att hon ska flytta till något hus. Så att, dyrt alltså. Jävlar i havet alltså. Pillig va? Kan väldigt pillig, ja, det där krävs tålamod Amanda. Vadå, hade jag inte klarat det eller? Nej. Nej. Mamma, hur många timmar tog du att göra en sån? Ja, det tog 2,5-3 timmar kanske. Hur många timmar hade jag gjort det på? 5 månader? Det där kan jag nog göra, tänkte jag. Ja, och du lyckades bra mamma. Ja. Hur fan? Jag gillade verkligen att jag fick till belysningen. Det är jättefint. Vad är det? Candy grapes. Oh my god, jättepopulärt! Ja, inte den. Förlåt? Vilken ska jag ta? Den kanske. Varför får jag på den? Men det är bara... De smält. Vad ska jag göra med den? Men de är ska jag tugga på den eller så? Jag äter den. Och sen kanske den är dålig nu. Nej, fy. Jo. Testa man bara. Ska testa? Vadå fy? Nej, men den är jättegod. Prova man dess. Man tyckte den var äcklig. Nej, men det finns två olika. Vilken ska man ta? Vad är det för något? Jag var inte beredd. Jag tar den sån här. Ja. Okay. Jag var inte beredd på det. Men som kanske... Alltså det är ju färsk produkt också. Ja, men de var smärk.
Det där är riktigt god. Ja, det där med. Mm, jättegoda. Fint. Ja, de har smält. Mm. Riktigt fint. Det där är jättepopulärt just nu. Så jävla gott. Fan vad kul. Nu ska jag testa den då. Åh! Mm. Oh. Mm, vad sur. Ja, då ska du smaka den andra. Ja, mycket godare än vad jag trodde. Ja, jag snodde dem här och så la jag ut en liten vid på min TikTok. Ni får kolla på dem. Jag uppdaterar aldrig där, men... Mm, det blir kul. Hur länge ska du i dem? Bara några minuter. Vi kan inte hitta upp bröllopsbilden där. Nej, den ska sitta där, det ska sitta något. Jag känner... Nej, men det ska sitta någonting där. Men hallå, det är papillotten. Ja, det ska jag göra. Jättefint. Ja, det är som en filt baksida. Vart är du på bilden då? Vad fan? Ja, det fanns inte. Goda tider. Förlåt. Där var vi då. Jag skojar. Låg i magen här. När du blev till den här natten. Jag skojar, jag vet inte. Fråga mamma. Mamma, låg i magen här? Det är 2005. Så att, inte min mage, men i pappas påse kanske. Ja. Oj, jävlar. Oj, exakt sådana ju. Snyggt ju, Olle. När får vi se Viran övning köra, mamma då? Ja. Hon fick ju inte senast. Nej. Nej, det blir det då. Ja. Egentligen, du bör ni köra, Amanda. Nej, men det var inte frågan just nu. Byt inte fråga nu. Vad är det för något, mamma? Det är en ljusmask. Oj då. Den här bara donkar man på så här. Så här. Oj. Det ser jätterolig ut. Han ser som en WWE. Vad är det för något? Vad är det för något? Fan är det han heter då? Oh. Visst, jag vet det. Jag du vet vad jag menar, va? Vad är det för film då? Det är ingen film. Det är WWE, alltså sporten liksom. Det här var ett år sedan. Jag, Viran och Bella var på Mello. Bella, hur gick det med den här otroliga efterfesten? Ja, åt helvete. Mm. Ja, vi trodde man att det var Mellos efterfest, men det var absolut inte. Ja. Det gått fucking helvete. Bella spelar in TikTok så här. Oh jävlar! What? Kolla då. Jag sa som du var i kväll. Exakt. Jag köpte en varsin också sen. Jag tänkte vidare när jag kan dela på den här så fick du och Bella också en varsin. Oj, vad snällt. Hörde du Bella? Jag vet, jag har fått min. Wow. Du ser fan inte klok ut. Grannarna måste tänka vad fan är det som försiggår med morsan liksom. Gå ut på hundpromenad liksom. Man fick inte köra bil med den på, stod det. Sen att de inte drar i håret. De bara sminkar ut. Jättebra. Va? Ray Mysterio. Så kan han få vara den där figuren där. Hjälp. Jag har spelat på vinnaren imorgon. Förlåt. Axel Martinez eller? Det gjorde jag redan innan de hade gjort sin delfinal. Wow! Alltså, wow! Ställ dig och gör så här. Oj, vad fint. Wow, vilken tjej. Snyggt. Men vänta, vad händer nu? Vänta, sätt dig med. Jag hörde att du är 1,70 nu. Ja. Det betyder att du är längre än mamma. Mm. Oj, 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 morsan, du bara krymper. Ja, det går bara ut för, vet du. Mm. Det är så det är. Efter en viss ålder, då är det bara att tacka för sig. Nej. Hej då. Nej. Det var en jord för pizza, vad är det från? Jag vet inte. Mozzarella. Mozzarella och babyspenat. Gott ju. Går på efter när den är färdig. Ja. Oj då, kläder jag händer. Det är din tur nu. Åh nej. Ja, du inte har ett deg. Det är inget bra. Du kommer inte må något bra. Du kommer att rapa massa gäst här. Mamma! Kolla, du har förstört min frisyr. Mamma. Ja, ni kostar. Nej, nu är hon igång igen. Mamma på sitt dagliga ryck. Ja, jag drar mamma, ser du? Vi måste ha något fel. Där rör ju inte jag. Jag ser röd. Ja, är jag röd nu? Jag vet inte, det är min kamera bara. Ja, exakt, jag sa ju det åt dig. Du om någon måste sätta dig med övrigt. Skitrolig kommentar. Nej, Bellas. Nej, det är min. Jaha, man ser vilken som är min i alla fall. Jag har gjort den själv. Oh my god, alltså. Wow. Ja, så är det wow till den här? Nej. Fan, så jävla sexig. Men så what the fuck, Amanda? Riktig mat i k***. Vill du ha... Ska det vara någon olivolja eller något ovanpå, eller? Nej, det här är bra. Wow, Bella, har du gjort den där? Ja, visst var den bra.
Oj, oj, ibland oj. Nu är pappa den här i golvet. Nej, fan, det blir inget. Oj, jag kanske ska ta en bild på dig. Så nej, kanske... inte, men här! Vänta. Stå still! Vi skämmas. Mamma har bakat här nu. Fint. Alla kommer förstå att det är din i alla fall. Varför det? Det här är du. Men vänta, mamma, får jag se? Du inte vara med på någon konstig bild med en sån här pizza? Mamma, vad är det du har gjort? Jag tror du var 50 i år. Fy fan alltså. Det där är lite inte bra. In med fanskapen nu. Ja, mamma. Gud vad ful den blev. Hejdå.